Säg hej och välkomna. Det är bra om ni säger till om ifall det är något som är något för mycket eller något som är för lite. Det är väldigt svårt att avgöra här. Ja, mycket kanske leker det lite. Sådär då. Sådär, okej. Vi får justera det sen. I California 3. Och sen har vi på Lars Otto på solgitarr och Biltemas elcykel. Yeah! Vilket är lite pinsamt, men det är nog 2 juli. Och jag har försökt i många år att övertyga honom om att
klart att han ska börja köra hoj. Han har ett motorintresse, han har haft en Pontiac Firebird, bara det. Men den här förbannade elcykeln. Jag är för glasklad. Ja, så att alla har kaplage på att övertyga honom om att skaffa en hoj. Det finns ju enkla hojar att köra. Men vi kommer att ta lite olika låtar. Vi kommer att ha några översättningar också. Det tycker jag, då får man kläm på Dylans poesi. Och den första, som är nästan lite uttjatad, men det är göteborgaren Dageby som har översatt Only if my true love is waiting. Nu kör vi den, va? Om idag inte var en ändlös landsväg och i natt en vild och krokig stig, om imorgon inte kändes så ändlig, ja då ensamhet ett ord som inte finns. My love, she laughs like the flowers.
times kept on blue. Molnen flyr, stormen går in i stan.
köra en låt till sen. Och så har jag och Dylan har också skrivit lite blues. Så lite trialen här då, som heter Just Like Tom Thumb's Blues. Du kan tycka på det. Nu tycker jag vi sjunger för Adrian.
Då får vi lite, vi tar en sån här gammal klassiker, jag må leva, den kan vi ha. 1, 2, 3, 4, jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i 100 år. Hon lever, hipp hipp, hurra, hurra, hurra! Det är ju runt, va? Nej, det var inte det. Ja, här. The stage is yours. Okej, då går vi om igen. Nästa översättare som vi tänker på nu. Jag har haft David Grovie. Nu kommer min personliga idol, Ola Mangel. Det tar det kallt i allt. Jag vet vad du vill.
Vilken är det?
It's not for you. Okay. It's not for you. Den här låten är vad jag tror nästan den första cover som han gjorde på en bild. Och det är faktiskt George Harrison som gav ut sin första soloplatta som hette All Things Must Pass. Det var den här My Sweet Lord och vad det hette. Och där har han faktiskt kört en Dylan-låt. Det var tidigt. Ta det. Sen hon var 15, nästa år fyller hon 50. Och jag vet inte om hon verkligen fastnar för det, men det är en väldigt långsam, lugn ballad. Vi tänkte köra. Jag ska segla ifrån dig imorgon. Finns det någonting jag kan skicka tillbaka till dig ifrån landet dit jag reser? Nej, det finns inget du kan skicka tillbaka till mig
finns inget jag önskar att jag ägde. Bara att du kommer hit tillbaka igen. Likadant som när du reste. Men jag tänkte att du kanske ville ha någonting fint gjort av silver eller ädla stenar. Antingen från bergen runt Madrid eller från kusterna vid Barcelona. Ta himlens stjärnor och ta bergens guld. Ta de vackraste pärlorna i havet. Jag skulle byta bort dem mot en kyss från dig. Det är det enda jag önskar att du gav mig. Men kanske blir jag borta länge än. Och det är ju bara som jag frågar. Finns det inget jag kan skicka som kan minna dig om mig och göra dina dagar mindre långa? Hur kan du fråga mig igen? Du vet ju att du bara gör mig ledsen. Samma sak som jag vill ha idag vill jag ju ha igen imorgon. Som hon seglade. Det stod jag vet inte när jag kommer tillbaks. Det beror på hur jag känner. Så om du med älskare känner det så har dina tankar väl börjat att irra. Då tänker du inte längre på mig utan på landet dig. Somrarnas hetta och ta vintrarnas kyl. Ta vårvinterns friskaste vinter. Jo, kanske finns det någonting du kan skicka hem till dig. Spanska stövlar och spansk el. Bravo! Det är pussy. Jag ska bli fin. Okej. Men varje människa vänder vind. Och jag minns dem tydligt med varann. Den dag de övergav mig. Jag ser hur dagen dans. Jag ser hur världen växer. Mycket snart.
Oh,
egen bild i dina tårar. Thank you.
verkligen. Det är en bra publik! Det är publik! Han är en rejält bra gärna. Ja, ta en liten kort paus. Till nästa tisdag. Ja, vi tänkte i det olika tema. Man kan ha stundsklöv. Slager. Ola Magnell. Slager. Nej, inte helt tack. Ja, vi får se. Tack så mycket. Ja, det är bättre. Och en eminent filmare också här. Den finns snart på DVD. Nej, det är inte DVD. YouTube. Yeah. Han är redan på YouTube. Nej, inte ännu. Inte det.